Räka bräckkota. Får du ett bräckkota här, då är du därifrån och ner. Du är benen, jag kan inte spela fotboll om du gillar. Men nu leker väl det där förhoppningsvis. Så att han klarar sig. Såser där, eller? Va? Såser där. Ja, nu är det här borta utanför. Det är olika kryddor. Jag vet inte, utanför. Får inte dricka. Det är olika styrkor då. Fan vad kladdor det är. Ja, det är mer. Det är bara att ta fram sig. Jag behövde inte ställa in med, du vet, de skulle vilja att jag skulle hänga med till landet utanför Vagnhärad idag. Ja, de hade ändrats för att vädret blev bra. Då vill de åka ända ner till Vagnhärad i Sörmland. Ja. Nej, men det är ingen idé. Jag ska träffa Linus och berätta med dem. Vi får ta det någon annan gång då. Och sen sitta med dem två där. Det är vackert där, men det är ju tråkigt. Det är jättevackert där. Ja, men du är ju med fast. Ja, just det. Det är det jag inte gillar. Hade jag åkt till Farsta Strand bara, hade jag kunnat draga där. Bara dansade på tunnelbanan. Då är du ju fast där. Ja, man, här är det. Man. Det var ju nästan 1,5-2 timmar med bil. Ja, det var mycket så då måste jag åka med dem. Det är väl lite det som gör att jag vill inte åka till... Ja, nej, det får man ju planera att man kommer iväg på morgonen och hem på kvällen. Man kommer hem. Ja, precis. Jag vill absolut inte sova. Det kan vi ta i augusti. Jo, men då kan man ju ta långbåtsbit. Ja, men det krävs ju ett antal öl också för att orka med en sån dag. Kanske jag har lite whisky med också. Lätta upp stämningen och ska åka hem sen. Ja, tack på hemvägen kan vara kul med lite whisky. Ja, men man kan väl käka en omgåttning på ditt resa. Ja, men det blir ju på förmiddagen. Ja, det blir lunch. Alltså man klarar sig hela dagen. Ja, det blir man ju, det är ju lunch. Uffor, då slänger vi fram 2 färskpotatis och 2 sillbitar. Jag tänkte bjuda på lite sill och potatis. Vad har du nubben? Ja, men den trodde jag ni hade mer. Ja, får vi ha en liten plunta som du och jag har? Ja, men det är klart. Jag ska till Åland på tisdag. Så jag ska köpa mig lite whisky i alla fall. En liten, den kommer ju inte jag dricka. Vem åker du? Det är Peter, han har tjatat. Vet, han klättrar på väggen när hans kärring ska göra något. Då skulle ju åka iväg en hel vecka. Peter Wallberg. Ja, så han har bokat tisdag till onsdag med Viking Line. Ja, jag hade en rej alltså. En rej? Ja, det skulle vara extra kolfrej. Va? Hoppas smakar. Tack.
energislöda. Ja, du kan få vara. Det var jag som sa det. Det var jag som sa till om det. Ja, nej, jag vet inte. Det är inte om det räcker till dig. Ja. Jag får ta lite sådär. Ja, det är kul.